en musikikon. Dina texter, de handlar väldigt mycket om sex. Ja, gör de. Det här var ändå rätt sent i karriären. Hur känns det när du tittar på såna här gamla grejer? Ja, för mig jag var blan, var inte det. Först en blågul nyhet från USA där upphöjde sina två unga svenskar till världsartister. Roxette kallar de sig, Marie Fredriksson och Per Gessle. Det är en av drömmarna, det var ju att ligga etta på Amerikalista och det har vi ju faktiskt uppnått. Och det är bara ABBA och Björn Skifs som lyckats tidigare med samma bravad. Välkommen hit, Per Gessle. Tack så mycket. Vi pratade om Riders kravlistor här tidigare. Mm. Slår du badkar och timeout? Ja, alltså jag är dålig på Riders. Jag har inga Riders längre. Egentligen så har jag såna anti-Riders, som man inte får ha i logen. Okay. Inte ha godis, för då äter jag upp det. Uh-huh. Jag har liksom inga krav egentligen alls. Förr i tiden så testade jag alltid lite arrangörerna om de kunde komma med så här dyra viner och sånt. Och det var bara en enda som gjorde det i okay. Schweiz. Okay. Och han är jag fortfarande god vän med. Ja, men tänk, ni var ju verkligen världsstjärnor. Man kunde ju att på den här tiden så var det ju så här, Madonna skulle måla om rum och såna här saker. Ni hade inga såna? Nej, faktiskt inte. Det kändes lite onödigt faktiskt. Ja. Vi kom från små städer, vet du. Sicka, typ. I Gyllene Tider var det samma sak med dem, att det var inga kravlistor där heller. Nej, herregud. Nej. Ni ska ut på turné igen nu. Mm. Hur många gånger ska ni återtåga? Ja, jag vet, det var sista 2019 var det faktiskt sista gången, men sen kom ju den här förskräckliga pandemin. Mm. Och då, jag vet inte, jag fick lite andra tankar då och det kändes som naturligt att fortsätta med det här bandet igen. Jag saknade dem lite. Jag började skriva lite låtar helt enkelt och kändes det här låter som Gyllene Tider igen. Hur ska det bli att ge sig ut? Fantastiskt. Det är ett härligt band. Jag är så lycklig att vi fortfarande är vid liv och igång. Det är väldigt härligt. Du beskriver er som ett demokratiskt band. Vad innebär det? Det innebär att alla är med på att jag bestämmer. Du är presidenten som jag har lärt oss här. Ja, precis. Nej, men det är det såklart. Vi har ju hållit på så länge så att vi försöker fatta besluten gemensamt. Och det går liksom inte att ersätta någon i gruppen. Så här, utan alla måste säga sitt. Är du lika demokratisk hemma som du är i bandet? Oj. Ja, det är klart att jag är. Jo, jo, herregud. När stör sig din fru på dig? Ofta, tror jag. Mm. Varför då? Ja, det är väl nog för att jag är ganska mycket upptagen och besatt av mitt arbete. Jag jobbar väldigt mycket. Jag är i min egen lilla bubbla. Hon kallar det att jag föder hela tiden. Du föder? Ja, jag håller på med mina låtar och mina projekt så hela tiden. Jag är liksom mitt arbete på något sätt. Det har alltid varit så. Visst är det också så att du är lite förtjust i det här med ordning och reda? Mm, det är bra. Hur kan du jungfru? Nej. Alltså inte är jungfru? Du? Nej. Nej, jag menar jungfrus tecken. Nej, ja, det förstår jag. Nej, jag är stenbock. Okej, tack så mycket. Är det annars ett tecken på att jungfru är att... Jungfru, det är städa och så teater och musik. Är du jungfru? Ja, om. Om, men ni... Är det Aquarius? Sjöret? Jungfru är, vad heter det? Virgo. Aquarius? Virgo. Nej, Virgo. Ja. Jag är tvilling. Sjöret, ja, så bra. Ja. Nu byter vi ämne. Nu byter vi ämne, okej. Men hur kan det ta sig uttryck, det här ordningen hemma? Ja, nej, men jag har alltid tyckt om att ha ordning reda, liksom. Att det, plattorna står i bokstavsordning och så här, fotoböcker där och musikböcker där och tidningar där i ordning. Mm. Gula skjortor där och vita skjortor där.
Städar du hela tiden? Ja, jag är, absolut. Jag är en sån städ... Jag går alltid och kollar, är det någon liten ring efter glaset? Har du mitt nummer? Det fick jag ju in. Marianne, vad betyder ordning för dig? Alltså, det är två olika saker. Jag kommer hem nu så tror jag att jag är hemma hos någon annan som inte har varit hemma på 23 år. Jag kan hitta julnoter från 97 unders på mitt matbord. För jag har aldrig gäster hemma. Jag lever ett väldigt osocialt liv. Så jag dukar aldrig. Jag äter ju i sängen och i badkaret. Nej, men det är sant. Det är liksom... Så jag är ju... Väldigt så här, så. Om jag ska göra deklarationerna, vilket jag fortfarande gör för hand, så ska klistras upp taxikvitton och så är det datum hur lång färden var, vad till och varför jag åkte taxi. Och så skriver jag så arken blir såna här som båtar, för jag har tryckt för hårt med, när jag har textat. Jag är väldigt noga med sånt och så har jag ska inte prata om det nu, med mina snart 40 000 kinderäggsfigurer. Som då jag ska sortera. Och det ska jag göra när jag blir gammal. Det tycker jag är roligt. Men du... Men vad samlar du på? Alltså jag är egentligen ingen samlare. Men jag har blivit en massa grejer. Som, alltså allt från skivor till gitarrer och allt möjligt. Åren har gått. Det är ett tecken på att man börjar bli gammal. Hur många gitarrer har du hemma? Alldeles för många gitarrer har jag hemma. Jag vet inte. 100-tal kanske. En liten fågel viskade i mitt öra att du kan ha exakt 125. Jaha, du ser. Var det min fru eller? Och att de är sorterade på ett väldigt organiserat sätt med foton och text. Mm, det har jag ju givetvis. Man måste ju ha koll på sina grejer. Men vad betyder de här gitarrerna för dig? Ja, men de betyder mycket, eller vissa betyder mer än andra. Jag har skrivit massa med låtar på dem. Varje gitarr har en liten egen personlighet. Låter på ett speciellt sätt. Så att jag har mina favoriter såklart, och vissa av dem... jag tror att om du visar lite foton på en del så tror jag inte ens att jag vet om att de finns. Men medan andra då spelar ju på varje dag. Jag har förstått att du kan ditt liv genom dina plattor. Vi ska göra ett test här. Vi har ett par singelomslag. Jag vill veta årtal och jag vill veta vilken gitarr som användes. Shit, okej. Okay. Vi ska se här. Ja, men det här är ju 1991. Det kom ut 91, spelas in 1990. Mm. Och gitarren? Det är inte jag som spelar gitarr, det är Jonas Isaksson som spelade på en Arvidsson-gitarr, en röd. Och finns det någon historia kring det här? Hur var livet 1991? Det var mitt i när vi släppte den här Joyride som var vår första stora världsturné, 91-92. Jag var på den, det var en galen tid. 18 månaders turné. Oj. 2 miljoner som kom och tittade. Bra tid. Ja, det var häftigt. Hela Roxette-tiden, man säger 88-95, är ju helt fantastisk. Vi fick ju komma runt planeten flera gånger om och det var häftigt att vara med om all den här framgången. Vi har ett till skivomslag, vi ska se om du tar det. Det är klart, det är 86. Mm. Första Roxette-singen. Och kommer du ihåg gitarren? Det är nog inte jag som spelar på den heller. Det är de MP från Gyllene Tider som spelar. Då spelar han säkert en strata. Okej. Okay. Du säger jag spelar inte så mycket på plattorna. Vad är historien bakom Neverending Love? Jag fick erbjudande att skriva en låt till Pernilla Wahlgren. Mm. Hon hade precis signat med ett nytt skivbolag. Så jag skrev en låt som heter Svarta glas. Som de inte ville ha. Så jag översatte den. Du blev dissad av Pernilla Wahlgren? Ja, och hennes skivbolag. Hur känns det? Det kändes tufft just då, men blev bra för att jag översatte den till engelska och det blev första hitten med Roxette. Wow. Men det är imponerande ändå, va? Tackar.
Roxette-låtar eller Gyllene tider-låtar, har ni någon speciell som sitter? Jag har, vi är ungefär samtida, så jag kommer, alltså de här, jag vill känna din kropp emot min. Den träffar ju rakt i ens romans och ens bultande hjärta. Och, så den var väldigt... Och sen, då jag nämnde det när vi sågs en gång i New York, så nämnde jag den här med alla känslorna som kom på en och samma gång. Den träffade mig också så där. När det träffade rakt i hjärtat och den berörde mig på riktigt. Sen är ju mycket som är bra, men det är väl mina två favoriter. Men skrev inte du en låt att du ville, förlåt mig om jag gör fel nu, ligga med tjejerna på TV2? Nej. Sätta på stickorna på TV2? Ja, sätta på. Jag sa det på ett äldre sätt. Ja. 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 Det var jag. Ska vi en gång för alla reda ut? Men vad tänker du när du skriver en sån sak? Nej, men ja, det var ju lite fint. Nu kanske menar du skulle sätta på TV. Ja, men det var ju så. Jaha. Är det en efterkonstruktion nu? Nej, absolut inte. Det är din fantasi som... Är det så? Mm. Du är lite blyg där, säger jag. Tufft. Du är aktuell nu med en ny platta, PG Roxette, där du tar Roxette vidare utan Marie. Mm. Vad hade hon tänkt om den plattan? Hon hade gillat den plattan, för det är en sorts kusin. Eller jag har försökt göra en sorts kusin till våra Look Sharp och Joyride-plattor. Det vill säga att det stuket och ljudet är väldigt mycket sent 80-tal, tidigt 90-tal. Och det var musik som Marie verkligen älskade. Hur var det att göra den utan henne? Det var, till en början med så ville jag inte göra det, men sen så kände jag bara att tiden gick och jag kände att jag ville gå vidare med Roxette. Men jag vill inte, det går liksom inte att ersätta Marie, så jag vill inte ens tänka den tanken, utan jag försökte hellre hitta en annan form. Och då, jag använde mig av min egen röst, men också av de två tjejerna som har varit med i Roxettes band de senaste 8 åren när vi turnerade. Så de har tagit ett kliv fram och sjungit när de behövs, helt enkelt. Så att jag har egentligen inte tänkt så himla mycket mer än att försöka göra en väldigt bra Roxette-platta. Mm. Good Karma var det sista albumet som du spelade in tillsammans med Marie Fredriksson innan hon gick bort 2019. Hur var den inspelningen? Komplicerad, för hon var ganska dåligt skick. Men samtidigt så var det häftigt att... Marie var ju en amazon på det sättet, att hon ville ju jobba hela tiden. Liksom. Och vi slutade inte turnera från 2016, den här plattan spelades vi in 2015. Så det var ju... Det var en häftig inspelning, men det var inte lätt. När ni gjorde den där sista tiden, hur pratade ni om livet? Ja, vi pratade mycket om det som har varit. Den fantastiska resan vi har gjort tillsammans. Vi höll på i hela vårt vuxna liv egentligen, har vi ju ägnat åt Roxette. Så det är ju självklart att det blir så. Vi har gått igenom så mycket. Jag har alltid sagt att vi är som två syskon på något sätt. På samma sätt som vi i Gyllene Tider är bröder, så är vi, Marie och jag, också syskon på något sätt. Man går igenom så himla mycket. Det blir liksom vi mot världen på något sätt. Och det är en häftig känsla, och både i medgång och motgång, att kunna ha det, såklart. Vad har hon lärt dig? Oj, vad svårt. Jag tror att hon har gett mig självförtroende. Hon har alltid sett till så att det jag gör blir lite bättre än vad det egentligen är. Mm. Ny turné, nytt album. Ska bli musikal också? Och film ska det bli. Film? Ja, det är både film och Roxette-musikal. Ja, det händer mycket nu. Tack, Per Gessle. Tack.